Jag kan inte ikväll på fredag, snälla! Jag ber dig! Nej! Det kan du glömma! Jag vill inte ha det längre, jag vill ha Gabby! Kan du gå? Jag orkar inte! Gabby? Gå! Ja, bror! Vänta, ja, hej då! Ja, bror, jag går inte. Lyssna! Ja? Jag vill inte ha henne, ta henne! Nej! Hon, ja! Är du knäpp, bror? Jag är Örebros största anakonda! Skaffa henne, eller? Jag har du sett min, eller? Driver du med mig? Gå och ta henne! Hon är min. Hon är optimal.